posible. الشيخ الفروغ يعني دوبي الكونفرتيرة تي إسلام أوفرين فيليا 100% ترين فيليا أو 100% أوذر تيجل سي وما دفينس إن جود أو بروفيت محمد عليه الصلاة والسلام يعني سند دو أشو هيل سو 100% أوذر تيجل سي أو إيجن فيليا أنت فور نو نوبت إن دابول أتن فور إيفيل أنت موت الذي يعتنق الإسلام يحصل له من الراحة النفسية في الدنيا وكذلك من الثواب الأخروي في الدار الآخرة وهو ثواب الله تعالى الجنة. Okay, som det känns inom vår tro är att när man konverterar till islam då kommer man känna den här psykiska tryggheten. Man kommer må mycket, man kommer må väl, mycket väl psykiskt. Och man kommer belönas med Gud kommer belöna den som är muslim i detta livet och i nästa liv. I detta livet man kan belönas med en god hälsa, man kan belönas med pengar, bra familj och så vidare. Det är många exempel. Sen nästa liv inshallah man belönas med att inträda paradiset och undviker helvete. والإسلام هو الدين الحق وكل ما فيه حسن وجميل ولا يؤثر في هذا كونه إذا رأى بعض الناس من المسلمين عندهم بعض الأخطاء بعض المخالفات فيعرف أن هذا لا يحسب على الإسلام الإسلام كل ما فيه حسن وجميل وكل ما فيه خير ومصلحة للناس في الدنيا والآخرة إسلام allt som omfattas av Islam är rättvist. Och islam är rättvisans religion, den mest rättvisa religionen. Det finns inga tveksamheter alls inom islam. Den är solklar och tydlig. Och det är den sanna religionen. Islam är den sanna religionen. Sen är det så här, om man upplever muslimer som utför dåliga gärningar, ofta så förknippas det med islam, men det har inte alls med islam att göra. För islam är en sak och handlingarna som vissa muslimer gör, det är något helt annat som inte alls har med islam. Men tyvärr så det förknippas med islam idag. Och om man har någon tasa'ul om islam eller någon amr gär wadih, då bör man fråga akhana Abdul Hakim eller någon imam från a'immat al-masajid, fråga honom tills han visar vilken iskal som finns i hans huvud. Och har du det minsta lilla tveksamhet eller någon fråga som du vill fråga, så du ska alltid vända dig till de kunniga som kan islam. Och då kommer du få svar på din fråga, som till exempel vår broder här, eller imamen här, eller Abu Abdurrahman, eller de som är kunniga inom islam. Och då kommer de besvara alla dina frågor, för islam har besvarat alla frågor som finns. Den har aldrig lämnat någon fråga obesvarad. Det finns svar till alla frågor. وأنا الآن أنطق الشهادتين وهو يردد ورائي جملة جملة. شيخنا سك سيتروس بشأن السنة ودوسك ربيتيرا أفتر شيخنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله الله أكبر. وأشهد أن عيسى ابن مريم عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه Allah. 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 Nu ska vi översätta det som Sheikhen har sagt till dig. Det första, du har gjort en trobekännelse, du har sagt att det finns bara en Gud, så la ilaha illallah, det, inom arabiska det innebär det finns bara en Gud som är Allah. La ilaha illallah, det betyder att det finns bara en Gud, det är Allah. وأن محمدا رسول الله وأت محمد عليه الصلاة والسلام الله بسيج عنهم الله سندب يقول سندب وسن صو شيخ نوكسو ده هو بفيتة عيسى يسوس
också en profet, Guds sändebud, och som är son till Maria, Mariam, och Ruhu min Allah, det är att han har liksom fått sin skapelsen. Det viktigaste är att du ska bekänna också att Jesus är Guds profet och inte Guds son som inom kristendomen det förekommer, utan Jesus är Guds sändebud och sonen till Maria, och han föds utanför genom att Allah subhanahu wa ta'ala har liksom skapat honom så här som han är. وهو الآن بهذا خلاص صار أخا لنا وكواحد منا على اختلاف أجناسنا ولغاتنا وبلداننا كلنا إخوة يجمعنا هذا الإسلام العظيم. نهور بليت إن نهور فوت مونا أندر برادر في مونا أولي كالندر som du ser här, det här är mångkulturellt. Vi alla vi kommer från många olika länder. Till exempel Sheikhen kommer från Nigeria. Vår bror kommer från Kurdistan. Vi har en från Irak. Vi är från Palestina. Ja, en från Tunisien också. Och en från Tunisien. Islam har förenat alla nationaliteter. Det är det som är fantastiskt och vackert med islam. Att den förenar alla nationaliteter. Och alla är bröder. Och nu är det liksom, vi är skyldiga att skydda dig. Du är skyldiga att skydda oss. Vi är som en kropp allihopa. Vi är som en man. Och vi har ett gemensamt ord. Och det är att vi bekänner. Vi bekänner att Allah subhanahu wa ta'ala, Allah är en den sanna guden, och Muhammad alayhi salatu wassalam är hans sändebud. Så det här som liksom alla islam skuggas under. Det är vår skugga. Okay. Tack. Må Allah subhanahu wa ta'ala välsigna dig.